Tjena allihopa, Mikko här. Jag har precis anlänt till Norge för att min gode kollega Rolf Magnus här har bjudit in mig och lovat med mina livs första norska abborrar. Så har vi faktiskt också ett litet uppdrag. Det är att Shadow Rap-familjen från Rapala kommer att utökas med en ny storlek. Vi har den här gamla minnån här på 11 cm och alla som har följt mig och Perchfight och alltihopa det här vet hur mycket vi älskar de här beten och hur bra de fiskar. Nu kommer det en 7 cm riktigt finessbete för dagar när du behöver downsizea, abborren är skygg, trycker mindre vatten, ett litet mellanmål. Vi är på Gässosjön på Finskogen och här är vi för att fiska abborre uppe på ett stort grundflak. Det här är en stor grundsjö med rätt grumligt vatten och mycket små betesfisk som benlöja och mört. Abborrarna kommer hit upp på speciellt på kvällen och morgonen. De vågar gå in på det här grunda vattnet och börja jaga. Vi har ju haft jättesuccess med shadow rapperna i både perchfight och det privata fiske. Hur fiskar du dem egentligen? När flyende auktioner för att trigga fisken, då fiskar jag väldigt snabbt. Jag gör en serie på 3-7 jerks och en kort paus innan jag bränner iväg igen. Det gör ju att betet kastar sig åt alla håll hela tiden på det här viset. Och nästa är när abborren är lite mer skeptisk och slö. Då gillar jag att sakta ner tempot. Då blir det lite mer gäddtaktiken, du vet den vanliga. Ja. En, två. Men något som är jäkligt kul att se är att vi provar faktiskt när vi rekar det här med den större shadow rappen och vi fick inga bites. Så nu är det de här små downsizerna som går hem. Ja, verkligen.